Come on, everybody, we run the rabble. Kan du flytta på dig sen? Ja, absolut. Tack. Oj, sorry. Står jag i vägen? Härligt, Martin! Bra löpsteg har du nu. Du ser pigg ut. Härligt, Martin. Kämpa nu. Filip, kämpa, kämpa. Kicka igång nu, Filip. Kämpa, kämpa, Filip. Kom igen, Filip. Ja.